Ja, då hälsar vi media och tränarna välkomna till dagens presskonferens. Mjällby-Helsingborg slutar 2-1. Vi börjar med motståndartränaren Jörgen Lennarsson. Varsågod. Tack för det. Får gratulera Mjällby. Segen. Robert. Match med många olika ansikten. Periodvis tycker jag att Mjällby har ett litet grepp på skapande lägen. Men långa stunder tycker jag att vi spelar okej fotboll och har ett bra kommando i matchen. Skapar några lägen också. Jobbar hårt. Några situationer som blir avgörande då, framförallt tänker jag kanske på vårt agerande vid båda deras mål, som ju är för låg nivå på, kan man säga, i vårt försvarsspel, där vi släpper in mål mot i och för sig bra offensiva aktioner från deras del, men för billiga mål för vår del att släppa in, som ju någonstans i slutändan blir avgörande, kanske, tycker vi kanske spelmässigt över 95 minuter att det var en ganska jämn match. Men det avgör hur vi agerar vid båda deras mål, som är alldeles för billigt. Vi har en del bra lägen, vi har ett fint mål, men tyvärr får vi ingenting med oss härifrån. Det är en svår bortamatch mot ett bra lag, så att vi får deppa nu i två dagar, sen får vi bara ta nya tag. Mjällby AFs tränare Andreas Brännström, varsågod. Ja, jag tror aldrig jag varit med om det. Liksom, vi jobbar en vecka inför varje hemmamatch och så slutar det med att vi har någon form av huvudskada efter några minuter och får kasta om allt. Det är tredje matchen i rad här hemma. Vi blir lite rörig efter det. Vi har ju Noah Eiler där till höger i vanliga fall. Han är så bara snabb att han kan gå ut tidigt på Ali liksom, och spela nästan ytterback i perioder utan någon problem med det. Vi blir lite fega att gå ut där och Helsingborg är bra där, så vi får lite problem på den kanten i första. Det var en hyggligt jämn halvlek. De gör mål efter att vi lyckas inte rensa bollen. Och lite samma för oss, att Helsingborg inte rensar bollen liksom på ett bra sätt. Andra halvlek tycker jag Helsingborg är bättre än oss, i alla fall första kvarten. Det är också några dåser där, det låter ju så larvigt att prata om att inte lyckas rensa bollen. Jag tror inte vi får en över halva plan på minuter, liksom så. Lite Sankt Erikskuppen över det. Och då får vi ett jäkla tryck på oss. Sen tycker jag generellt så där, vi blir, det har vi inte blivit i alla matcher, men vi blir lite bättre med byten. Även Albin kom ju in tidigt i den här matchen och vi har fler som gör, vi blir starkare med byterna. Så, och det har vi inte alltid fått hittills den här säsongen, men så att där lyfter vi lite och utan att vara glimrande så blir vi blir lite tyngre. Då har media möjlighet att ställa frågor. Ni avgör en match igen i andra halvlek. Det har varit, ni har kommit ut starkt i nästan alla andra halvlekarna. Vad tror du det beror på? Jag har sagt internt att sådär, vi kan möta vilket lag som helst. Och, alltså att de är bättre tränade än oss. Det är de inte. Så att där vet vi alltid att vi kommer vara med om matchen lever. I, liksom någon gång i andra halvlek så kommer vi alltid vara starka där. Så det är också det skapar ju en tro. Och har man gjort det någon gång förut så... Så det är väl en effekt av både fysik och någon form av tro. Eile och skadan var ganska djupt ögonbrynet då, eller vad var det som hände där? Ja, det var inte, vi har haft massa hjärnskakningar och grejer. Nu, den här är ju inte, han mår inte dåligt, men det blödde rejält och det var, han spräckte ögonbrynet så att Ilandre skulle ta för lång tid att få ordning på det. Dessutom är en ung kille, det är inte en 35-åring som kan säga själv att häfta ihop mig så kör jag, utan man får vara lite försiktig med dem. Och vad sa du som lite hjälpgumma överallt, känns det som? Ja, men han är ju vår städgumma. Han spelar där det behövs. Jörgen, så här i efterhand, byterna på Ejup i Jönsson. Känns som att ni tappade en hel del i spelet sista halvtimmen, eller? Det är den ena frågan, den andra. Hur ser du på att det är fortsatt måltorka på Anthony van den Hurk? Första frågan var, svaret på det är att Jopp har problem med ljumskarna och var tvungen att byta. Hade han spelat lite till så kunde det smält rejält i den ljumsken och då har han varit borta en längre tid. Så att det var det. Rasmus gjorde en bra match, men vi ville ha mer djupleshot, mer fart, mer speed, mer attack istället för en mer passnings kant som det blir när som spelar där ute, så det var mer en taktisk del att vi ville få in Assads fart och så vidare där.
Så det var mer det. Jag tycker kanske inte att det var någon jättegrej som påverkar matchbilden i ena eller andra riktningen. Så det vet man alltid efteråt också med byte och så vidare. Nu vi gjorde några byten till, vi förändrade och spelade 4-4-2 på slutet eller 2-4-4 och så vidare. Så man vet efteråt om det är rätt eller fel, ibland blir det bra, ibland blir det dåligt. Jag tror inte att det var några saker i varken ena eller andra hållet som avgjorde att det blir 2-1 till Mjällby i det här fallet. Anthony jobbar på, han tar ett stort ansvar som kapten och jobbar på och gör mycket bra saker med sina arbetsinsatser och som så att säga central forward i 4-3 vad det gäller uppspel och press och så vidare. Då har inte gjort något mål än som du syftar på då förmodligen med din fråga, utan förhoppningsvis får han bara gnugga vidare och så kommer det. Vi kände den här gången att vi ville ge Kajalainen en chans också här under fick en kvart eller någonting sånt och se om han kunde att det kunde släppa loss lite grann i något läge för honom då. Han har jobbat på hårt och gjort sig förtjänt utav det. Då tackar vi tränare där. Då har vi en till här. Fråga till Andreas Brännström. Först bara, vad säger du om Silas och det målet han gör? Vad säger du om Silas mål? Ja, alltså, man skulle vilja ta på sig det som tränare, men att han tar den själv från halva plan och sätter den, det brukar vi inte träna på. Så att han gav oss något som han hade tydligen i repertoaren. Och sen saknades Moro idag. Vad kan du säga om honom? Ja, han har haft problem med nacken, så trodde vi att det blev bättre, men han gick ut i halvtid senast, men då kunde han knappt lyfta armen. Så att vi har försökt få honom spelklar här i veckan, men han var inte 100. Då tackar vi tränarna. Tack.